Hej, Patrik Tomenius heter jag. Har hemofili A svår form. Och det här är tredje filmen i min utbildningsserie om blödersjuka. I den första filmen så gick vi igenom om vad blod innehåller, olika blödningsrubbningar och även kort om processen för att stoppa en blödning. I den andra filmen så gick vi igenom om hur cellerna tillverkar proteinerna och även vad som har hänt om de inte kan göra så. I den här filmen, den tredje filmen, så kommer vi gå igenom om behandling av blödersjuka. Dels traditionell behandling som vi har idag till stora delar och även ny potentiell behandlingsform. Vi börjar då med traditionell behandling. Dagens behandling består av att vi introducerar proteinet som vi behöver till kroppen genom att spruta in det i våra blodkärl och ofta då intravenöst. Proteinet tillverkas genom att vi tar en gen för faktor 8, faktor 9 eller von Willebrand och tillsätter den i en djurcell. Alternativt att vi utvinner det ur blodplasma. Proteinet filtreras sedan ut för att kunna bli våran medicin. Denna teknik kallas genteknik, då vi använder en gen för att få en annan cell att börja producera de proteiner vi behöver. Problemet med denna teknik är att proteinet har en naturlig halveringstid. Det bryts alltså ner efter en viss tid, vilket medför att vi måste introducera eller injicera ny behandling, ny medicin, regelbundet. Proteinets halveringstid är en naturlig nedbrytningsprocess som finns i kroppen, där kroppen tar tillvara på de proteiner som inte används och återanvänder beståndsdelarna som finns i proteinet. Intressant nog så används även denna mekanism för att aktivera våra proteiner vid en blödning, men också för att bryta ner proteinerna i maten som vi äter. Men det finns då en ny potentiell behandlingsform som heter genterapi som gör att vi inte behöver ta vår regelbundna behandling. Genterapi till skillnad från genteknik innebär att vi får våra egna celler att producera de proteiner vi behöver. Vad man vill uppnå är helt enkelt att åtgärda den mutation som leder till att proteinerna inte bildas och i teorin laga den defekta genen. Så hur fungerar då genterapi? Det finns många olika varianter på genterapi som alla fungerar på lite olika sätt. Tyvärr kommer vi inte hinna gå igenom alla. Idag kommer vi prata om en teknik som heter CRISPR-Cas9. CRISPR-Cas9 använder ett enzym som finns i bakterier för att försvara sig mot virus. Enzymet klipper då i virusets DNA och till sin hjälp för att veta vart det ska klippa så finns en RNA-sträng, alltså en kopia på en del av DNA. Då kan alltså enzymet veta att här ska vi klippa, den här delen klipper vi bort. När enzymet klipper i DNA så behöver cellen laga DNA. När den här lagningsprocessen sker så blir det ofta fel. Och för att åtgärda det här felet så behöver vi tillföra en korrekt kopia på den DNA-del som har klippts bort. För att kunna behandla våra celler i våra kroppar så behöver vi kunna transportera in det här enzymet tillsammans med RNA-guiden och kopian på den delen vi klipper bort. För att få in detta till våra celler så använder vi transportörer och de bästa transportörerna är virusceller. Virusceller har modifierats så att de inte kan ge oss sjukdomar eller göra oss sjuka. Utan de är väldigt duktiga på att ta sig till cellen, infektera cellen och släpper då därför ut CRISPR-Cas9 med dess beståndsdelar. När cellernas DNA har ändrats så medför det att den här ändringen även följer med när cellen delar på sig. Så vad vi vill uppnå är en stabil produktion av proteiner över lång tid så att vi inte behöver ta regelbunden behandling. Tekniken med CRISPR och Cas9 används inom många områden idag, men än så länge inte inom hemofilin. Utan där har vi andra tekniker som vi inte gått igenom idag. Efter en lyckad behandling så kommer det inte vara de cellerna som ärvs vidare som ändringarna har gjorts i, så att man kommer fortfarande kunna ärva blödersjukan. Det var allt om traditionell behandling och om genterapi. Se gärna alla de här filmerna på utbildning.
www.fbis.se där ni även kan hitta annat material. Tack för mig!